video. I denna videon tänkte jag att jag skulle göra en gymnasiumvloggvecka. Nu kommer jag att vlogga måndag till fredag och visa hur mina skolveckor ser ut för mig nu under corona och även allmänt. Så idag är det måndag och just nu är klockan 8 och jag ska snart åka till skolan. På måndagar börjar jag 8.45 och går till 2, men det kan bli olika schema på beroende på hur det går i en grupp, för att på måndagar har vi film hela dagen, alltså inriktningen jag har valt. Nu har jag precis kommit hem från återvinningen, pantningen och handlandet. Och det tog en hel del längre tid än vad jag trodde att jag skulle göra, för att jag hittade inte kokoset. Så jag köpte dessa flingorna, jag tycker de är väldigt, väldigt goda. Recommend, recommend. Så köpte jag de vanliga danssucker, persocker, hallonsorbet, det bästa som finns. Vanilj, nej men nu blir det på fel håll. Vaniljsocker, nej men det står ju vanilj på båda sidorna. Ja. Vaniljsocker, svenskt smör och en chokladkaka till på fredag. Nu ska jag bara sätta undan det jag inte ska ha till baket och ta fram det jag behöver och sen ska jag börja baka. Det kom socker överallt nu när jag skulle visa sockerpåsen. Bra jobbat! Jag blandat färdigt degen och den har varit inne i kylen en liten stund för att det ska stena lite medan jag plockar upp allt socker som kom överallt och har plockat undan alla ingredienser och sådär. Så nu ska jag rulla ihop dessa bollar och lägga i persocker, sen lägga några på den här tallriken och sen vissa i dessa glassburgar här så jag kan lägga in det i frysen. Chokladbollarna klara. Så här blev de. Alltså det är väldigt stor skillnad på storleken. Jag började här med lite för stora tyckte jag och så försökte göra dem lite mindre. Så den är ju lite mindre. Så nu är de ganska stora tycker jag. Och där var det lite hål med persocker. Och här är de väldigt små. Jag försökte mitt bästa att göra jämnstora. Men nu ska jag sätta in denna i kylen och den i frysen. Som ni nog kan se så har jag precis duschat och tagit bort mitt smink. Och så tog jag på mig min badrock här. Jättemysig. Och jag tänkte dricka lite kaffe så här vid typ 10:30 på kvällen. Och testa chokladbollarna. Jag vill bara säga att jag absolut inte brukar dricka kaffe på kvällen. Okej, jag tycker vi tar en sån här taste test på chokladbollen. Chokladbollarna menar jag. Nej, kommer jag över dem. Riktigt goda.
chokladbollar precis som de ska små. Nu kommer jag bara att lägga mig i sängen och kolla lite på YouTube och sånt där. Så jag tänker att vi ses imorgon. Jag mådde inte så bra i morse, så att jag fick tyvärr skippa danslektionen. Det hade inte varit bra om jag gick dit. Jag fick ingen sömn i natt och sådär. Så jag var tvungen att skippa den tyvärr. Jag var jätteexalterad på att gå på den, men jag kunde inte. Nu ska jag gå och ha 2 lektioner i skolan. Jag känner att jag måste gå på dem. Och jag mår mycket bättre nu när jag ätit och så jag ska åka till skolan nu och först ha naturkunskap och sen historia, sen slutar jag. Jag kom hem från skolan för ett ganska långt tag sen. Jag vill bara säga att jag kommer inte att filma så mycket från skolan, för att det man gör på lektionerna är, alltså det vet ni ju redan, och visa ett klassrum är inte så intressant. Så jag kommer göra mitt bästa nu onsdag och fredag att filma i skolan, men det kommer inte bli så mycket för att jag tycker det är lite pinsamt och det är också, jag vet hur lektioner som ser ut, så att det är inte jätteviktigt. Men i alla fall, nu tänkte jag att jag skulle duscha, för mitt hår är väldigt, väldigt äckligt och jag behöver verkligen göra det. Så nu ska vi ta och duscha. Nu har jag duschat färdigt och jag har tagit bort min smink och fixat min hudvårdsrutin. Och tagit på mig min morgonbadrock igen. Jag tänkte nu att jag skulle föra över alla klippen som jag har än så länge från denna vloggen till datorn, för att sen efter middagen redigera det som jag har än så länge. Jag har precis ätit som ni såg, och resten av kvällen kommer jag bara att redigera resten av materialet jag har till denna vloggen och sen lägga mig tidigare tänkte jag göra, så att jag tänker att jag avslutar för idag, så hörs vi imorgon igen. Jag har vaknat för ett väldigt långt tag sedan. Då på onsdagar så går jag 12.20 till 14.40 för att jag endast har inriktning idag inom film. Och det jag har valt är ljud, och då har du det på eftermiddagen. Så varje onsdag börjar jag efter lunch, så jag käkar lunch hemma. Så jag tänkte att jag skulle göra det nu. Så det här blev min lunch för idag. Kyckling med sweet sour sauce och grönsaker. Och bubbelvatten till. Jag har kommit hem från skolan och det jag har gjort är att byta kläder till mjukiskläder och bara tagit det lugnt, för jag är väldigt trött. Så jag uppdaterar er när det händer någonting. Nu som ni såg så har jag precis tagit bort mitt smink. Jag har även ätit middag och det var jättegott. Mamma gjorde bakad potatis med kyckling och curryröra. Så gott. Nu tänkte jag att jag skulle redigera igen. Jag har redigerat klart för idag och jag tänkte ta och lägga mig nu, så att vi hörs igen imorgon. God morgon, nu har jag vaknat precis och jag tänkte att jag skulle äta frukost.
Idag är det torsdag, vilket menas med att vi har hemstudier. Men jag har IVAL också idag, alltså dans. Och då måste jag ändå åka till skolan för att det inte går att ha dansen på distans. Lunchen för idag blir kycklingröran från igår och ris till det. Och för att det var så lite kvar så tog jag också tacofärs och då tacosås och turkisk yoghurt till och lite grönsaker. Ska jag kolla på Lab Rats när jag käkar. Nu har jag precis käkat färdigt och jag ska nu ha historia. Så vi skulle, uppgiften vi fick idag är att vi skulle läsa några sidor från denna boken och svara på några frågor. Så nu ska jag ta och läsa de sidorna och svara på frågorna. Jag blev precis klar med historien och ska nu byta om till dansen. Då det är väldigt stressigt sen efter min sista lektion att ta mig till skolan, så precis när den har slutat så ska jag åka till skolan. Så jag byter om nu och fixar mig nu så jag inte behöver göra det under lektionen. Jag har nu bytt om till träningskläder, så jag har på mig en t-shirt från Nike och ett par Lululemon tights. Och sen har jag även satt upp mitt hår. Och jag ser nu att mitt batteri på kameran blinkar. Så jag tänker att jag laddar det nu och har det i så att det laddas medan jag är på dansen också. För jag tänkte ändå inte ta med mig kameran, för jag vet att jag ändå inte kommer att filma någonting. Så vi ses efter dansen. Nu har jag precis kommit hem från dansen och jag ska skynda mig och ta en dusch. Och sen ska jag äta, för sen vid 7 så har jag teater och det tar ungefär en halvtimme att åka dit, så att det är väldigt stressigt för mig på torsdagar efter då jag ska ha dans. Nu har jag duschat klart och tagit på min badrock igen. Jag tänkte nu att jag skulle packa min väska för imorgon, då jag behöver göra det imorgon för att jag har idrott för morgonen. Och så behöver jag lägga i mina kläder för imorgon och böckerna jag ska med mig och sånt där, så det ska jag göra nu. Nu har jag precis kommit hem från teatern och jag är väldigt, väldigt trött. Jag har redan borstat tänderna, så att nu efter här så kommer jag bara att fixa det sista för imorgon och sen lägga mig, så att det hörs igen imorgon för sista dagen. God morgon. Jag har vaknat och jag har klätt på mig och fixat mig. Jag ska snart gå till tuben. Men idag på fredag ser mitt schema ut så här. Jag ska försöka filma i alla fall lite i skolan. Jag vet inte om jag kommer göra det. Jag kommer i alla fall inte ta med mig kameran. Men om jag filmar någonting så filmar jag det med min telefon. Men annars så hörs vi när jag kommer hem. Nu har vi precis haft idrott och jag har bytt om till mina kläder. Och nu ska vi snart ha engelska. Men här har vi i alla fall våra grejer. Och Andrea sitter här. Letar efter en bild. Ja, så först engelska, sen lunch och sen har vi alla resten av lektionerna. Nu har jag precis kommit hem från skolan och jag är väldigt trött och hungrig. Men jag tänker att jag ska börja med att tömma diskmaskinen och sätta in den smutsiga disken där först. Sen ska jag ta och käka någonting och ja, sen vila en stund, för sen vid typ 5:30 ungefär tänkte jag att jag skulle börja göra middagen.
jag skulle börja med maten för jag är jättehungrig. Jag har inte ätit någonting. Jag gjorde inte det för att jag var för trött och kände att jag bara kunde äta middag tidigare istället. Jag tänkte jag skulle börja med att skära paprikan och gurkan för att jag ska äta tacos ikväll. Jag har redan tagit upp bröd från frysen, så jag har två brödskivor eller två tortillas där som är upptinade. Så det har jag redan fixat och tacofärs har vi kvar sen förra fredagen. Så att det jag endast jag behöver göra egentligen typ öppna majsen och skära grönsakerna. Nu så ska jag bara duscha och sen så ska jag bara mysa här hemma. Så jag tänkte att jag skulle avsluta denna vloggen här då jag inte behöver filma mer för material. Och så vill jag bara ha en kväll utan filmande och bara ta det väldigt lugnt. Så jag hoppas verkligen att du gillar den här skolvloggen som ändå inte riktigt blev skolvlogg för att jag typ vloggade ingenting i skolan. Men jag hoppas ändå att du gillar det här lite, jag filmar varje dag i en vecka. Om du gjorde det, glöm inte att klicka på tummen upp. Och glöm inte att prenumerera på den röda prenumerera-knappen här nere. Och glöm inte att klicka på klockan så att du får notis varenda gång jag släpper en ny video. Och du vill absolut inte missa det. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video. Hejdå!